Fredag morgon, god morgon. Fint att ha någonting att titta ut över. Här ska vi ha trumbyte. Jag tror det är näst sista trumbyte. Så här har vi trumma. Jag har inget tillstånd än för att påbörja byta den här. Vad jag menar är att vi får inte dra igång förrän klockan är strax efter. Nej, min panna var lite ryckigare. Förrän klockan är efter 8, för vi har busstrafik som går. Och den får vi inte störa. Så vi börjar skära lite grann istället. Så att det är förberett helt enkelt, så mycket som möjligt. Så att när vi börjar gräva av vägen här så går det förhoppningsvis så smärtfritt som möjligt. Det vill inte riktigt rinna igenom i trumman här. Det ligger väl någon skit och någon ända. Man vet ju aldrig. Det kan ju vara som så att trumman är lite raserad då, på mitten någonstans. Men då tycker man också, det kan inte vara jättemycket, för då kanske vägen skulle kunna ha, ja, det blir ett slukhål då. Det är väl mest troligt att det ligger skit liksom i någon ända. Så jävla lycklig han är då. Ja, han är bra, Fredrik. Ja visst, tjena. Han är rolig. Dagarna är mycket roligare när man får jobba med sånt där folk. Thank you.
dig. Det ligger flera lager med asfalt på. Många lager med asfalt här. Det är som vanligt. Ringa innan jag skickar iväg dig. Hej. Så lite kontaktförbindelse med lastbilschauffören.
undrar, det här skulle man nästan kunna... Undrar om man skulle spart det lagt det på toppen. Undrar om vi ska spara det där och lägga på toppen. Jag tänkte ta det här. Vi sparar det ändå på toppen. Tänker vi lika? Då tar vi det finaste. Vi tar det här. Thank you.
skulle ta och peta upp den där trumman då. Börja nerifrån så kanske inte jag behöver ha så mycket blöta massor med annars. Sluta filma nu, så alltså det blir en liten paus. Annars räcker ju inte batterier i näven. Så där, nu är gången. Har precis varit och käka. Nej, inte än. Jag tänkte spara lite senare.
Ja, vi sparar det bästa till sist, vet du. Ja. Ja, visst. Ja, tur att de inte hör vad du säger. Du går på från det. Ja, det är inte 17 var man sagt då det gjort. Ja, mig hör de nu, vet du. Så det hör de. Men dig hör de ju inte. Ja, jag tycker det flyter på bra faktiskt. Det tycker jag. Det har gått väldigt bra. Det går faktiskt rent utav så går det bäst hittills. Ja, vi har ju lite trummor då. Det här metallskroten då skulle man ju kunna köra på. Med NCC där då.
det går väldigt bra faktiskt. Det är det jag ska rycka. Fan vad seglarna är.
fattades ju en liten, liten skvätt för oss. När vi fick hämta in oss en äldre herre här som vi har tippat massor hos. Det var en jäkla tur. Det där.
ska vi justera eller vad säger ni? Okej. Det var sagt 4 timmar på det här, vi har gjort det på 3 nu.